Hallå där samman, Swedish House Beef här, och välkommen tillbaka till episod 11 av mitt BK Häcken karriärläge. Vi är tillbaka. Som ni ser, det första jag vill bara säga är att ni ser att det har ändrats lite i bakgrunden. Det är för att jag har flyttat på datorn helt enkelt, så ni ser lite mer. Jag tror ljuset är lite bättre i den här positionen. Jag tror det är mer alltså jämnt dåligt. Men ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker. Jag ska nog köpa ett ljus eller någonting, för det här rummet är väldigt mörkt av någon anledning. Men vi kör direkt episode 11. Vi börjar närma oss slutet av säsongen. Jag tror det är 10 matcher kvar. Om jag kommer ihåg, för det var ett tag sedan jag spelade in detta, när jag spelade in matcherna, som sagt, inte när jag spelade in kommentaren. Det gör jag ju nu, live in the world. Men första matchen mötte vi Elfsborg. Vi mötte Elfsborg på verkligheten, eller i verkligheten, och det gick helt okej. Vi fick 1-1, det blev oavgjort, och vi har faktiskt inte förlorat matcher på väldigt många matcher. Det där var inte svenska. Vi har inte förlorat på typ 5 matcher i verkligheten, vilket är gött. Men vi ser här, vi får en chans här. Eller de får en chans, Elfsborg. Sämsta kommentarer någonsin, än så länge. Men det kommer bli bättre, som jag säger. Det går alltid uppåt. Och Irandust kommer, vad ska Dalejlo göra? Irandust, vilket mål av honom. Sätter dit 1-0 i 27 minuten. Riktigt bra spelare. Och han fortsätter imponera faktiskt. Han har aldrig varit min favorit när jag har spelat med BK Häcken, men av någon anledning i år verkar han vara bättre. Och han är 70 overall nu. Men som sagt, jag vill bara säga det att skriv gärna i kommentarerna, ni som är här, typ de 100 av oss. För det första är, om ni känner någon som brukar kolla på min kanal, skriv gärna till dem att jag har börjat igen, och så får de se om de tycker om mina videos fortfarande. För jag vet det att det var väldigt många år sedan jag gjorde videos, och de flesta prenumeranterna har gått vidare till andra stora projekt, som att, jag vet inte, bli fotbollsproffs eller någonting. Men jag vill bara säga det, att skriv i kommentarerna, vilket lag hejar ni på i Allsvenskan eller Superettan, eller vilken division ni än hittar på. Vad hejar ni på för lag i Sverige? Det var det intressant att veta vilka ni hejar på. För jag hejar ju på BK Häcken, det är ganska självklart, för jag är från Hisingen. Så det är ganska logiskt. Men Pontus Wålemark, han satte dit 1-0, eller 1-1, säger jag, i verkligheten. Och han satte dit 2-0 här för oss, och vi får en riktigt bra 3 poäng. 3-3-3 blir 3 poäng. Det är 1-3 gånger, vilket är riktigt bra. Och matchen kommer sluta 2-0 till oss på Bravida Arena. Jag spelar riktigt bra med det här laget, jag tycker faktiskt det. Vi har bra potential, vi har ett riktigt starkt lag, vi blir bättre och bättre. Bojanic, som jag köpte, han har verkligen satt hit den här truppen och verkligen gällat dem, alltså verkligen fått dem att samarbeta tillsammans. Men här ser vi, om ni kommer ihåg, min ungdomstrupp. Vi har ett par spelare, vi har Kroatien och England som är våra, där det är två scouter, och de bara satsar på vilken spelare som helst. Jag var tvungen att sätta in Brajkovic, för att annars skulle jag nog fått sparken, om jag ska vara helt ärlig. För att min styrelse, jag vill inte säga det, men helt ärligt, de är lite sådär va. De är lite så, men det får jag inte säga för högt, men som sagt, de vill att jag ska tjäna 13 miljoner på ett år, vilket jag aldrig kommer göra. För att jag vet inte hur man gör det. Jag har tagit upp en massa ungdomsspelare, jag har många med bra potential. Men de vill också ha, där satte vi dit den faktiskt, 7 minuter in, 1-0 till oss. Mot Kalmar, mitt lilla lag som vi alltid brukar förlora mot i verkligheten och på FIFA. Men som sagt, de vill att vi ska tjäna massa pengar. De vill att vi ska sätta upp ungdomsspelare som har bättre potential än de i mitt lag nu. Och vi har lyckats med det. Vi har 3 spelare, tror jag, eller 4 till och med nu. Men vi har inga försvarare. Men jag tror min rating är ungefär 67-68. Vilket är helt okej. Okay. Den går uppåt nu för att vi vinner matcher, som ni ser här, mot Kalmar. 2-0 redan, 31 minuter in. Bojanic försöker försvara. Gustafsson, riktigt snygg. Kom igen nu. Dahlberg, han är snabb. Han är till och med snabb som målvakt. Och kolla här, vi kontrar Pontus Wålemark. Bra räddning av deras målvakt. Han är en klassspelare i mål. Men Wålemark är riktigt bra också. Jag gillar honom verkligen. Friberg, vad ska jag göra med bollen? Jag spelar med honom för att även om Kalmar är ett lite boogie-lag, som man brukar säga, ett lag som vi brukar tappa poäng mot, så kände jag mig väldigt självsäker när jag spelade de här matcherna. Jag säger det igen, det här laget är riktigt bra. Det fungerar. Och ni ser här, jag saktade ner det lite. Väldigt, väldigt svag straff, men jag bryr mig inte. Toymanen, min andra anfallare, som är typ, han är en Jeremejeff-kopia. Vilken straff. Som ingenting hände, han sätter dit den. Riktigt, riktigt lätt.
om jag ska heta det, riktigt, riktigt snyggt där. Toymanen, klassspelare, som faktiskt, han är riktigt bra, men han är lite äldre. Han är typ, jag vet inte, 27-28 och han är 62 overall. Men Vålemark, ska han passa in den? Square, sweaty goal, old school, som man säger, typ som KSI gjorde på 10 år sedan nu. Ett sweaty goal, vilket är klassiskt mål att göra. Och vi vinner 4-0 mot Kalmar, och då blir jag riktigt lycklig, för att Kalmar, då förtjänar vi att sätta på mina glasögon som jag fortfarande inte har fixat. De är fortfarande sönder. Det är ganska kul, de här glasen. Det behövs bara en liten skruv här, men jag har inte hunnit eller orkat köpa en. Men jag kommer göra det någon gång. Vi förtjänade att sätta på dem där, för vi vann med 4-0. Där såg ni Jovanovic, en till kroatisk spelare. Han är vänster mitt. Jag tog upp honom i truppen, A-laget. Sen satte jag ut honom på lån direkt, för att jag behöver min spelare, så att jag håller kvar mig som tränare. Men vi möter Helsingborg, ett riktigt bra lag. Kommer jag passa igen? Sweaty, sweaty, sweaty. Goal, goal, goal. Ey, ey, ey. Det kommer vara, varje gång jag gör ett sånt mål nu kommer jag göra en sån dans. Nej, det kommer jag inte. Men vi satte dit den. Jag bryr mig inte om jag ska tala i sweaty goal. Det är ganska verkligt. Det hade de gjort i verkligheten. Och det är inte Ultimate Team. Så det är liksom ingen riktig människa som blir sur. Och kolla där. Jack Lane 2-0. Ni ser där. 11 minuter in. Den här, jag vet inte vad det var. Men den här episoden, jag hade kunnat spela för evigt. Jag hade typ spelat hela allsvenskan. Men jag vet, jag ser kommentarerna som säger, jag vill att du ska spela in live. Och det är faktiskt det jag kommer göra på de nästa episoderna. Eller ja, det blir, jag tror det blir 2 episoder kvar innan. Det beror egentligen lite på hur de andra episoderna. Men antingen blir 1 eller 2 episoder kvar innan allsvenskan är slut för den här säsongen. Vilket är riktigt kul att säga. Berggren passar Vålemark. Liten variant. Ska han skjuta? Nej, han passar Bojanic. Bojanic vänder om. Försvaret hänger inte med. Åh, den går i stolpen. Det är en riktigt snyggt avslut, men det gör inte någonting. Men som sagt, 3-0. 34 minuter in. Van der Hurk dock. Ska han sätta dit den? Passar Embo. Embo sätter dit den och vi förlorar ett mål där. De kom in i matchen faktiskt. Det känns som att Helsingborg, det kanske är en skånsk grej att man liksom inte spelar de första 30. För att det kändes som att de inte gjorde det helt enkelt. Men de kom in i matchen, började spela bättre. Men vi får en chans här. Bojanic med bollen. Vad ska han göra? Vad ska han göra? Jag ser instickaren till Lane. Och vilken löpning av Jack Lane. Helt seriöst. Den där löpningen är perfekt. Han skär in. Han skär in riktigt snyggt där. Och här ser vi 45 minuter in. Ska det bli 5-1? Innan halvleken är slut. Det är nästan sjukt att säga det. Det måste nästan vara ett världsrekord. Till och med i allsvenskan. Jeremejeff vänder om, skjuter mål. Svårare så är det inte när Jeremejeff är på bollen. En så pass bra spelare att det gör ingenting. Och jag tror faktiskt att jag tar ut honom nu. För att jag tänkte det att jag leder med 5-1. Det kommer bli 3 poäng i den här matchen. Jag bryr mig inte lika mycket längre, om ni fattar mina. Så jag tror jag satte in några spelare bara för att spara på Jeremejeff. Spara på, jag tror jag tog ut Jeremejeff, men Lane som ni ser är fortfarande kvar, om jag kommer ihåg rätt. Men vi ser Erandus är fortfarande kvar på planen. Till Leo Bengtsson ska använda in när han passar Jeremejeff, och det blir 6-1. Så att jag höll inte det jag sa. Jag tror faktiskt jag bytte de spelarna, men jag vet inte varför jag inte gjorde det. Det skulle jag ha gjort, för som ni ser, 6-1, vi kommer få 3 poäng. Jag tror jag var lite greedy, som man säger på engelska. Jag tror jag var lite, jag ville för mycket liksom. Jag ville ha för många mål, vilket jag egentligen inte skulle göra. Men som ni ser, 6-1. Ska det bli 7-1? Jag tror inte det. Det blir det inte. Men vi vinner med 6-1 mot Helsingborg, vilket är helt sinnessjukt mycket, vilket är riktigt gött. Men Leo Bengtsson blir en vänster mittfältare, vilket jag är riktigt glad över. Jovanovic, de vill ha honom, men de vill också köpa honom. Och jag tänker att visst, han är en 50 overall. Han kommer säkert spela bra, gå upp lite. Men om de vill köpa honom sen, det värsta jag kan göra är att acceptera. Och det bästa jag kan göra är bara att säga nej. Men Brajkovic, 57 målvakten, ungdomsspelaren. Han kommer gå på 2-årigt lån, vilket är riktigt kul att se. Här ser vi att vi har gjort mest mål i allsvenskan. Det är Lane och Jeremejeff som båda är, jag tror de är 1:a och 3:a i målskytteligan. Om jag kommer ihåg rätt, så är det Jack som ligger först, Jeremejeff 3:a. Och jag tror de har gjort 18, alltså de har typ gjort 40 mål med varandra. Men kolla där, 25 minuter in, vi möter Mjällby, vilket är ett helt okej lag. Jag tror det är Blekinge, om jag inte minns fel. Men jag kommer inte riktigt ihåg.
Jag tror det, för jag tror att det ska bli vad det är från. Men Jeremejeff, vad ska jag med bollen? Passa Lane. Lane missar väl inte. Boom, boom, boom. Vi sätter dit den. 1-1 på Bravida Arena ännu en gång. Jag tror jag säger Bravida Arena varje gång vi spelar på hemmaplan. För att jag inte kan någon annan arena. Förutom typ Friends Arena. Och Malmö stadion kan jag inte. Ullevi på IFK. Gamla Ullevi blir det väl. Eller nya gamla Ullevi. Jag vet inte, det var en sån galen människa som bytte till nya gamla. Men de sätter dit den 66 minuter in. Jag tror kanske jag var distraherad den här matchen. Tänkte lite för mycket på Ullevi. Lite för lite på Bravida Arena. Måste vara i nuet. Måste vara där vi är. Där vi spelar fotbollen. Men jag bytte några spelare där. För att jag kände att det här var inte riktigt en bra match. De får en bra chans här. Det är farligt, men det blev ingenting av det. 81 minuter in dock. Vad ska vi se? Bojanic. Ska han vända om? Ska han skjuta? Till Wålemark. Kom igen nu Pontus. Yes. Pontus Wålemark. Sätter dit den. Jag blir så himla lycklig när jag ser det här. För att det är så viktiga poäng. Tappar vi 2-3 poäng till och med. Det är, alltså det blir helt galet i försvaret och i anfallet och i alla poäng. Men ska vi till och med göra 3-2. Vi sätter dit 3-2. Vilken comeback av oss. Mot Mjällby. Jag trodde verkligen inte vi skulle vinna den här matchen. Men vi visar ännu en gång att vi vänder en nolla till en trea. Och det är riktigt bra i den allsvenska kampen. Och ni kommer se det snart att vi ligger riktigt bra till efter de här matcherna. Och ingen vet hur vi kommer sluta. Men vi vinner matchen. Och jag tror detta är vår tredje vinst i rad. Vilket är riktigt gött. Vi spelar, alltså det är sjuk fotboll. Absolut, absolut. Som Zlatan skulle ha sagt. Måste dra in Zlatan. Varenda video måste ha Zlatan med. Säkert nu 12 minuter in. För ni som kollar just nu 12 minuter in, ni är legendarer. Här ser vi ligger trea nu. Och vi var bara 2 poäng efter. Vilket betyder att vi kan vinna ligan. Och det här kommer vara den sista matchen i den här episoden mot Falkenberg. Och om ni inte kommer ihåg Ullareds skämten, de har varit med många gånger. Falkenberg är inte det bästa laget. Ola, Conny, Morgan, de hade bananer med sig, men det gjorde ingenting när de hade med sig dem. Erandust till Bengtsson. Kom igen nu. Passa Jeremejeff. Vi måste sätta dit den till Erandust. Erandust skjuter. Ska han göra det? Han sätter dit den. Han går andra sidan. Han bara springer förbi försvaret. 19 minuter in. Vi är på Falkenbergs arena i Falkenberg som heter ullared.com eller någonting. Kanske inte så där. Men Jack Lane, kom igen nu Jack. Ska han skjuta? Alltså det där skottet var så hårt så att hela jag bara flög iväg. Det där var helt sinnessjukt. Leo Bengtsson, vi dominerar den här matchen ännu en gång. 33 minuter in till Jack Lane. Ska han vända om och skjuta? Alltså han är sjuk. Han är helt... Alltså jag kommer knappt ihåg att jag gjorde de här målen. Han är helt sinnessjukt duktig. Vänder om och skjuter. Jag hoppas han kommer vara bra för BK Häcken i verkligheten. Han har fortfarande spelat en match, men jag hoppas verkligen det. Jag ser ytan. Jack Lane. Vad ska han göra? Ska han passa eller ska han skjuta? Han passar in den i mål. Han väljer det tredje alternativet. Och han sätter 4-0 mot Falkenberg. Och det är inte ens halvlek. Och jag vill bara säga att jag spelar på legendariskt. Jag har inte bytt till världsklass. Men jag var tvungen att kolla några gånger själv. För att kolla här. 5-0 i 51 minuten. Det är Jack Lane. Och den här episoden kanske kommer heta Jack Lane. För jag tror han kommer göra 5 mål eller 4 mål den här matchen. Vilket är helt sinnessjukt mycket. Och han visar än en gång vilken spelare han är. För det där målet krävdes inte så mycket skicklighet. Den enda skickligheten som krävdes där var liksom att han började vara i rätt position. Men kolla här. Jack Lane, the man himself. Ska han göra 6-0? Near post OP, vi går tillbaka till FIFA 14 där det var near post och han sätter dit en 6-0. Falkenberg, jag ska vara helt ärlig, det gick inte så bra för den här matchen. Här ser vi 79 minuten, Heinz till Toymanen. Det är den här matchen jag bytte ut mina stjärnspelare och vi ser där, det blir 7-0 i 8 minuten. Och jag var målhungrig i den här matchen, jag tänkte jag vill ha mer mål, jag vill ha 8-0, 9-0, 10-0, varför inte? Liksom verkligen krossa dem. Även om 10-0 kanske inte är så realistiskt. Men det kanske kan hända någon gång. Friberg passar Lane. Men han är offside. Det var en bra kontring. Men jag passar den lite för sent. Här ser vi dock sista chansen i matchen. Ska de sätta dit ett mål? Ska de få det att se lite bättre på pappret? No, det ska de inte.
och den här episoden och de här matcherna är slut. Vi vinner alla matcher i den här episoden. Vi krossar två lag och kollar på de där statsen. De ljuger inte och vi vinner. Jack Lane med 5 mål. Helt sinnessjukt. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den här episoden. Lite längre. Vi ser det är 5 matcher kvar. Det är 2 poäng mellan oss och guldet. Men vi ses på nästa episod där vi ska försöka vinna Allsvenskan. Hej då.